Ja, det var inte så många som har tagit sig hit idag, men det är ju film också så att de kanske tittar på det på webben sen. Det vi ska göra, vi ska fortsätta med optimering och sen kommer det inte bli så mycket tid att prata om sista fasen, kolgeneratorn. Och den allra sistaste fasen då, som är maskinberoende optimering. Som man kan tänka sig görs efter kolgeneratorn har vi visat på bilder. Men att välja bra instruktioner, att välja register och så, så att programmet blir snabbt, ingår egentligen i själva kodgeneratorn också. Men vi ska börja med att fortsätta då med optimering. Det vi ska titta på då är loop-optimering. För att vad är det man ska optimera? Jo, det är förstås inte det som körs en gång i början av programmet, utan det som körs 100 miljoner gånger inne i en loop. Och loop-optimering. Och för det första så kan man diskutera vad en loop är för någonting. På källkodsnivån så kan det ju vara att det står while eller for eller do while. Men det kan också vara att man hoppar fram och tillbaka med go to hop. Men tittar man på flödesgrafen så har man någonting där varje del av loopen, varje basic block i flödesgrafen kan nås av alla andra basic blocks. Då ser vi att vi har två stycken loopar här. Vi har en loop som består av de där tre blocken och en som består av de där. Och man brukar undvika att ha konstiga inhopp in i koden så här. För att det kan man ju inte få med ett strukturerat språk, med do while och sånt här, och få loopar. Utan det där kräver hopp. Och då blir det ju svårt för kompilatorn att jobba, för att då initieringar och saker som görs här kanske inte är tillgängliga där för man har hoppat dit. Men i vilket fall som helst, en strongly connected, som jag inte riktigt vet vad det heter på svenska, starkt sammankopplad ändå, mängd av block, det vill säga att alla kan nås av alla andra, är en loop. Och vad vill man göra i loopen då? Ja, till att börja med, har man saker som kan göras en gång så vill man flytta ut det ur loopen. Saker som bara kommer att upprepas för varje varv i loopen. Så att flytta ut kod. Och vi ska se exempel på vad det innebär att flytta ut kod ur loopen. Om man sen har flera loopvariabler, eller induktionsvariabler som de kallas, alltså variabler som stegas upp eller ner för varje varv i loopen. Om man har flera sådana, eliminera induktionsvariabler. Ta bort onödiga sådana och använda de som behövs. Och sen har vi ju det här egentligen gamla vanliga att reducera styrka kallar man. Och styrka är helt enkelt hur lång tid operationerna tar. Att har man gånger två och det måste göras med en multiplikation som kanske tar lång tid på just den processorn, så kanske man kan byta ut den mot plus. Istället för två gånger x har man x plus x. Och det uppenbaraste är ju det här med att flytta ut kod. Och tittar vi på källkodsnivån, nu kommer ju kompilatorn då när den jobbar att göra de här optimeringarna inte på källkoden utan på någon form av intermediärformat, om det är tredjedelskod eller vad det är för någonting. Så tar vi en exempel loop. Vi har en while-loop och säger att så länge som loopvariabeln i är mindre än limit minus 2. Så vad ska vi göra? Jo, A index, låt oss säga i plus plus så att det faktiskt händer någonting. Sätts till x plus y. Vi fyller en array upp till
limit minus 2 då, eller mindre än limit minus 2 till och sätter varv x. Ja. Vad kan man flytta ut ur loopen av det där? Vi har ju två saker som ganska uppenbart går att flytta ut. Addition och subtraktion. Ja. Både limit minus 2 och x plus y. Så att det här kan man då transformera till någonting i den här stilen. Att vi har en tempvariabel, låt oss kalla den t1, som vi sätter till limit minus 2. Och vi har en till som vi sätter till x plus y. Och sen så använder vi dem i loopen. Så länge som i är mindre än temporär variabel t1 så gör vi a i plus plus är lika med t2 på det viset. Och kör man en miljon varv då så har vi sparat in en miljon subtraktioner och en miljon additioner. Så som sagt, det här gör ju kompilatorn förstås inte på källkoden då, utan den jobbar på internformat. Ett annat exempel där det kanske inte är så lätt för kompilatorn att göra det här. Vi kör en for loop. For i är lika med 0 och så länge som i är mindre än str-len av en sträng, låt oss kalla den s, så ska vi stega upp. Och vad är det vi ska göra in i loopen? Jo, vi kopierar strängen S1 till en annan sträng, S2. Vi går alltså igenom strängen S1 och tecken för tecken så kopierar vi den till S2. Får vi med null byten om det här ser vi? Vi får inte det. Om den är noll lång så det kommer en null byte direkt. Egentligen om vi ska ha med null byten så borde det vara mindre än eller lika med. Ni kommer ju kanske ihåg komplexitetsteori och sånt där. Vad är det för ordo på den här? Ordo n eller n2 eller linjär eller kvadratisk eller kubisk komplexitet. Eller linjär. Mm, för man tänker sig att ja, vi måste ju kopiera varje tecken. Vi måste gå igenom strängen S1. Så att den skulle då vara linjär. Och då längden på S1. Kan man tro, men vad gör STR-len? Hur funkar STR-len? Ja, precis. För att strängar i C, de har ju ingen längdinformation sparad som man skulle kunna ha gjort. Utan det är bara en följd av tecken och sen när första nullbyten, alltså tecknet med teckenkoden 0 kommer, ja då är strängen slut. Så vad STR-len gör att den går igenom strängen S1. Så för varje varv i loopen måste vi alltså gå igenom strängen. Så att det här är då ordo N2. Vilket inte kanske är uppenbart när man tittar på koden. Och för att göra om den till ordo n spelar kanske inte så stor roll om det är korta strängar, men är det långa strängar och har vi något annat exempel som funkar på liknande sätt där det börjar bli tusentals och miljoner tecken och ska göra det här många gånger, då blir det ju väldiga skillnader. Vi kan göra om det här. Jag räknar ut stränglängden och sen använder jag bara den. Nej, det var det jag inte skulle göra. Så, i är mindre än och samma sak i min. Igen då, nu gjorde jag den här på källkodsnivån. Kan kompilatorn göra den optimeringen?
Ja, det kan vara lite svårt. För SDR-len är en funktion som man anropar någonstans. Och vem vet vad den gör för någonting? Så när kompilatorn tittar på det här så kanske den inte kan göra om det här. För att den vet inte riktigt vad SDR-len egentligen gör. Nu på riktigt så kan det mycket väl vara så att den vet vad SDR-len gör. För det är reserverat. Man får inte ha en egen funktion som heter SDR-len. Eller man kan göra det, men man får inte enligt C-standarden. Så att den kan veta vad SDR-len gör och kunna göra den här optimeringen. Kanske i alla fall, för S1 och S2, är de överlappande? Ja, om de är överlappande, då är det inte självklart att man kan göra optimeringen. För då kanske, om S2 överlappar S1, så kanske man skriver över den här nullbyten och det blir helt fel resultat. Så att det är inte säkert att det går att göra optimeringen heller. Och om det nu inte är just strängar och SDR-len, utan vi har våra egna rejer som funkar på liknande sätt och SDR-len är vår egen funktion, ja, då kan den inte göra optimeringen, för att då vet den inte alls vad den där funktionen gör. Så det här kan vara en sån optimering som man måste göra på källkodsnivå. Om det har betydelse att det faktiskt är långa strängar man jobbar med, långa och många. Okej. Nästa sak vi skulle kolla på, det var eliminering av induktionsvariabler. Och tanken är då att vi har två variabler som stegas upp tillsammans. Jag ska kopiera två rejer. Jag har rejen A1 med ett antal platser. Jag har rejen A2 med ett antal platser. Och det jag vill göra, den måste vara lite längre. Det jag vill göra är att kopiera elementen till den här andra rejen. Men ett steg längre bort, så plats 0 kommer till plats 1. Plats 1 kommer till plats 2 och så vidare. Och ska jag göra en liten loop för det, då kan jag ha en variabel i som pekar in i den där som jag sätter till 0. Jag har j som pekar in i den där som jag sätter till 1. Och sen gör jag då en while loop. Och vi kan ju tänka oss att den avslutas med en nolla. Så länge som a1 index i är skild från 0. Så vad gör jag i loopen då? Jo, jag kopierar till A2 index j från A1 index i som i var. Och så måste jag räkna upp i och j. Nu har vi inga konstiga funktioner som ska anropas som kompilatorn inte vet vad de gör. Så det här kan kompilatorn nu optimera om den vill. Och vi har alltså två stycken loopvariabler som stegas fram. Och det vi kan göra är att ta bort den ena, för att vi vet ju att j är hela tiden samma som i plus 1. Utom just emellan där. Så det man brukar kalla en loop-invariant, det som gäller kanske inte precis medan man jobbar med det, men efter varje varv i loopen och före loopen, så gäller villkoret att j som i Johan är mindre än fel är lika med i var plus 1. Och då kan man göra om det, förstås, till någonting i stil med att bara sätta i till 0. Och sen så länge som a1 i fortfarande är skilt från 0, samma sak som förut. Men nu då, A2 i plus 1 är lika med A1 i. Och så behöver vi bara räkna upp i. Och frågan är då hur mycket vi vinner på det där. Vi slipper den instruktionen. Men å andra sidan får vi en addition här borta. Men vi sparade in en variabel i alla fall.
Så att kanske är det en vettig optimering att göra. Låt oss nu gå tillbaka till det här exemplet som vi hade med Quicksort. Så ska vi titta på hur man kan ta bort induktionsvariabler och dessutom det här med reduktion i styrka, att byta ut till exempel en multiplikation mot en addition. Och för att påminna oss om hur exemplet såg ut så låt mig visa den här. Ni kommer ihåg den här flödesgrafen med. Vi gjorde ju om källkoden till 3-adresskod och sen identifierade vi basic blocks. Sådana som bara har ett ställe man kommer in i och ett ställe man kommer ur. Och vi gjorde ganska mycket optimeringar. Det här blocket B5 som vi koncentrerar oss på, det blev ganska lite kvar av det. Vi ska se om jag har det på en färdig bild här. Här har vi optimerat både B5 och B6. Och jag tror att vi kom ytterligare lite längre. Vi tog bort variabeln X har jag för mig på slutet. För att X visade sig vara död. Stämmer inte. X behövde inte användas. Så istället för att kopiera T3 till X och sen X till T4 så kunde vi använda T3 direkt här. Och när vi tittar på inte blocket B5 utan vi lämnar det utan den här inre loopen, B3, den är ju, när man kallar det inre loop, det är en loop längst in i en, det finns en yttre loop här och sen in i den finns den där loopen. Och inre loopar är ju bra att optimera för att de koden inne i den inre loopen är det som körs allra flest gånger. Har vi nu några sådana här olika induktionsvariabler, variabler som stegas fram. Ja, blocket ser ju ut så här. B3. J är lika med J minus 1. Sen T4 är lika med 4 gånger J. Och sen T5 kopieras från A-index T4. Det var ju det vi gjorde för att ha indexering in i arrayen och vi har heltal som är 4 byte långa. Och sen på slutet har vi en if-sats då som om T5 är större än elementet V som är Viktor så ska vi hoppa tillbaka till början här. I annat fall fortsätter vi med B4. Har vi ett par induktionsvariabler? Ja, det är... Ja. Ja, precis. Det är ju inte så att den ena är ett större än den andra, men loop-invarianten här är ju att den här är 4 gånger J. Så att J stegas fram eller stegas ner ett steg och T4 stegas ner 4 steg i varje varv, för att den är ju 4 gånger J. Och då skulle man kanske kunna ta bort det där och göra om. Hur funkar det regeln med 3-adresskod med en array till exempel? Jo, arrayen har en startadress, ja. Och sen så i den här 3-adresskoden nu så måste man ha antalet bytes. Så att i C funkar det som så att den stegar fram antalet platser i arrayen. Så att om det är heltal som är 4 byte långa så kommer i C så kommer den automatiskt att göra 4 gånger antalet element som man ska stega fram. Här så måste man då först räkna ut hur många bytes man ska flytta sig fram. Var det svar på frågan? Ja, ungefär. Okej. Då behöver vi då på något vis T4
titta på den där. Och istället för 4 gånger JA, det som händer är att den där minskar med 4 i varje varv. Så att om jag istället för att multiplicera J med 4 byter ut det där på att T4 är lika med gamla T4 minus 4. Då kommer jag att stega fram den lika långt, eller stega tillbaka den kanske inte säga, lika långt som jag gjorde innan. Då har jag den här reduktionen i styrkan för att det blir minus istället för gånger, och vi kan tänka oss att det kanske går snabbare. Och nu används ju inte J längre i det här blocket i alla fall. Det används på ett annat ställe så vi måste kolla på sen. Men innan vi börjar titta på J och om vi kan eliminera den, så har vi ett problem här när det gäller T4. Och det är startvärdet. Här när vi hade 4 gånger J, då behöver vi inget särskilt startvärde, utan det sätts ju alltid till 4 gånger J. Här så måste vi ha något startvärde, så att någonstans här uppe måste vi sätta T4 till 4 gånger det gamla J. Så att den instruktionen behöver vi lägga in före nu. Och var ska vi lägga den då? Ja, det vore ju häpnadsväckande dumt att lägga in i blocket B2, för att det körs ju en massa varv i loop. Så att det får ju faktiskt flytta upp hela vägen till block 1. För J har ju fått ett värde redan i block 1, så att vi kan i block 1 lägga in den här instruktionen. Så. När vi har gjort det, då har vi ju kvar variabeln J som i det här blocket används det lite. Men om vi tittar i flödesgrafen så ser man att ja, den används ju på ett ställe. Var används variabeln J? Ja, i det här villkoret, om I är större än lika med J så hoppar till B6. Och då kan kompilatorn, om den är riktigt smart, göra om det där testet också. B4 ser ut så här. Om I är större än eller lika med J, i så fall hoppa till B5. Nej, fel, B6. Om vi vill ta bort J, ja, då skulle vi kunna använda T4 istället. Under förutsättning att vi även gör samma sak med I som Ivar, som vi gjorde med J som Johan. I som Ivar är också en sån här induktionsvariabel som stegas upp i det fallet ett steg. Och sen T2 följer den. Så att om vi gör samma eliminering eller samma utbyte här i loopen som heter B2 och byter ut I och jobbar med T2 som stegas upp 4 varje varv. Ja, då kommer vi när vi kommer ner hit och ha dels T4 som är 4 gånger gamla J, och så kommer vi ha den här T2 också som kommer ha 4 gånger gamla I. Och då skulle vi kunna under förutsättning att det inte blir overflow någonstans, så är ju det här samma sak. Det här villkoret här är samma sak som det villkoret. Eller som sagt, med reservation för att man inte får overflow någonstans. Men har vi fått overflow, då är det ju fel i våran kod ändå då, när vi gör den här reindexeringen. Så det räknar jag med att vi inte har. Och det där är ju just gamla Ivar. Och gamla Johan. 4 gånger gamla Ivar och 4 gånger gamla Johan. Det är just T4 och T2. Så att vi kan då byta ut det här mot om. Vad sa jag? T2 är större än eller lika med T4. Så hoppar vi till B6. Och när vi har gjort det, ja, det var sista stället som I och J
J användes på. Så då är variablerna I och J döda och vi kan ta bort dem helt och hållet. Förutom precis här i början där vi satt ett J lika med N. Men den förutom här så används inte J alls. Och i så fall så kan vi ta bort, ersätta J med N och så blir J helt borttaget, så behövs den inte alls. Så har vi då eliminerat loopvariablerna I och J och använder T2 och T4 istället. Är det här något som kompilator gör eller är det något som programmerat gör? Det är något som kompilator ska göra. Och tittar vi på slutresultatet här så, ja, vi tog aldrig bort J och J, de finns kvar, men vi kan göra den där ytterligare automeringen där uppe sen. Men man kan göra samma sak med I, fast man får ta bort 4 också efterhand. Vad sa du? I som I var? Ja, att man stoppar in gånger M och sen får man ta bort 4 gånger efter. Ja, det skulle man. Man måste i alla fall, med I måste man göra två operationer eftersom det är med M minus 1. Men den kan ju strypa man en variabel. Ja. Ja, man måste ju ändå ha en temporär variabel i så fall, för att vi måste räkna ut M minus 1 någonstans. Eller? Ja, jag tänkte att man kunde ta T2 med 4 gånger I. Ja. Eller 4 gånger M. Och sen dagen efter ta T2 minus. Ja. Ja, fast man brukar aldrig återanvända temporära variablerna utan de får sitt värde som håller. Så att där, men I skulle jag nog inte ta bort i det här fallet. Så. Och då har jag, förutom just det där med I som är kvar här, jag menar I, så har vi gjort ganska mycket optimering och det är inte så mycket kvar av vårt 3DS-kod längre. Och som sagt, det här är ju sånt som kompilatorn ska göra då. Det är kompilator som måste göra det, för att alla de här grejerna med 4, det syns ju inte alls på kärnkodsnivån i C. C är ju inte assembler, utan C är en bit, kanske inte så långt alltid ovanför, men den är en bit ovanför assembler och döljer saker som man kan se på assembler-nivå. Okej. Okay. Så då har vi sett ytterligare optimering på vårt exempel här och sett att det försvinner väldigt mycket av kol. En annan loopoptimering vi ska titta på nu, det är looputrullning. Och att rulla ut loopen, det är vad det låter som. Har man någonting som ska göras 10 gånger i en loop så rullar man ut den och lägger ut kol som gör de där sakerna 10 gånger på rad helt enkelt. Och nu kommer jag visa det här igen på källkodsnivån i C, men looputrullning görs då internt av kompilator. Man kan förstås göra det som programmerare också, men idén är ju att kompilator ska kunna göra det. Och har vi en, vi kan ta nästa loop här. Först har vi en yttre loop här som körs 20 gånger med loopvariabeln I som I var. Sen har vi en inre loop med loopvariabeln J som är Johan. Och den körs bara 2 varv. Och vad gör vi inne i loopen? Jo, där har vi en matris som heter A, eller vi kan kalla den M istället eftersom det är en matris, en tvådimensionell array. Och vad vi gör är att vi sätter platser i den till värden som baseras på I och J. Platsen i matrisen Ivar Johan sätts till Ivar plus 2 gånger Johan. Och första saken man då vill rulla ut om man gör looputrullningar, det är ju den här inre loopen. Dels för att den är en inre loop. Den här loopen kör 20 gånger, den yttre loopen när man kommer hit så kör man loopen en gång. Den kör 20 varv, men själva loopen körs en gång.
Och just i och med att det bara är två gånger den ska köras så kommer looparbetet att sätta upp variabeln J och hålla på och jobba kommer att vara en stor del av jobbet. Så den rullar vi ut. Och vad blir det då? Jo, vi ska ju göra innehållet här. Och första varvet i loopen, ja, J har ju värdet 0 så att jag kan skriva in en 0 här direkt. Och sen blir det då I plus, ja, 2 gånger J är ju 2 gånger 0 för att J har värdet 0. Så att det blir bara I här. I första varvet. Andra varvet. Så J har nu värdet 1. Så jag skriver 1 där. Och I plus 2 gånger 1 är ju samma sak som I plus 2. Så nu har vi rullat ut den inre rutan. Och det vi har optimerat bort nu är dels hela loopmekanismen med variabeln J som ska räknas upp och jämföras och hopp tillbaka till början och allt det här. Vi har optimerat bort själva variabeln J. Och har vi nu en maskin som har spekulativ exekvering, att den jobbar, vad händer om den kör nästa? Så den liksom börjar köra nästa instruktion. Om man har ett hopp plötsligt så kanske instruktionspipelinen måste, ja, eller jag ska inte säga spekulativ exekvering, det räcker om man har en instruktionspipeline som kanske tunns vid ett hopp. Det slipper man också. Så det där är förmodligen ganska bra optimering. Och vill vi så kan vi rulla ut även den yttre loopen. Och första varvet då så ska vi göra de här två. Och då är det 0 här. Och I har varit 0. Och fortfarande i första varvet är 0. 1 är lika med I som är 0 plus 2. Så då behöver vi inte räkna någonting alls där. Sen nästa varv i den yttre loopen här. Då var ju I värde 1. Och I blir 1. Och den andra raden i den loopen så är det ju så fortfarande. I är 1. Och I plus 2 blir 3. Och så vidare hela vägen till sista varvet i loopen. Där M I blir ju lika med 19 sista varvet i loopen. Och där blir det 19 då. För I är 19. Och M 19 1 är lika med 19 plus 2. Det vill säga 21 om jag räknar rätt. Så då blir det 20 stycken sådana här tilldelningar. Och då slipper vi variabeln I och vi slipper hela loopmaskineriet för den här loopen också. Å andra sidan så blir det kanske mycket mer kod. Och säg att det här är inuti ytterligare en loop. Vi har någon loop här nu som ska göra det här en massa gånger. Har man otur nu så har man rullat ut loopen så långt så att den inte får plats i instruktionskachen. Så att man måste hämta instruktioner från primärminnet. Vilket är mycket, mycket långsammare då än cachen. Och då skulle det ju kunna vara så att den här, där allt samlas får plats i instruktionskachen. Att det blir en snabbare kod. Så att det inte bara rulla ut allting. Och i synnerhet om det är riktigt långa loopar, kör man flera miljoner varv i loopen, då blir det ju väldigt mycket kod som ska läggas ut. Så att kompilatorn får hålla koll lite på vad den rullar ut för loopar. Okej. En fråga. Ifall att till exempel ordningen här för att dra hur vad som är snabbast att läsa liksom. Att man, nu kanske det ser ut som att det är en läsordning så att nu kanske
Nu kanske det är snabbast, men jag vill säga att man hade läst... Om man hade vänt på... Ja, på något sätt. Kan det då vara att man nu inte gör någon beräkning som är beroende av något annat, men då på slumpen också? Ja, det skulle du kunna göra. För att nu gör vi det här på internformatet. Och att flytta runt instruktioner, så länge den vet då att det kommer att bli samma resultat, vilket den då kan se om den gör det här, då kan man göra det. Och man skulle ju till och med kunna göra så att man fyller ett minnesutrymme med det här datat, så att man har det färdigt, och så bara kopierar man det dit där det ska vara. Det skulle också funka. Så man kan ha gjort, man kan göra ganska mycket optimering. Men det där med att loopa igenom på rätt sätt, så att man inte hoppar fram och tillbaka. Har man en matris här då, som ligger utlagd i minnet, så att första raden ligger här, sen kommer andra raden, sen kommer tredje raden. Då vill man ju liksom göra det där. Ja. Och inte hopp, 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 sen hopp, hopp, hopp. Så precis, att man har räknat i andra ordningar, nästan så. Men om det är de ordningarna så förändrar det. Det går. Så det behöver man inte tänka på lite så som du programmerar? Det beror ju på hur bra kompilatorn är, och det måste man nog kolla just den kompilatorn. Men det kanske inte gör som inte har högsta optimering på... Ja, men man måste sätta på optimeringar, annars gör det inte. Ja, i alla fall GCC gör inte några sådana här optimeringar om man inte har satt på optimeringsfranken. Man får kolla i manualen vad den gör för loputrullning, om den ens gör det. Jag vet inte vad GCC gör. Okej. Låt oss då lämna loopar och titta på en annan viktig optimering. Nämligen eliminering av svansrekursion. Och vad är då svansrekursion? Känner ni igen det begreppet? Ni vet att, säg att vi har en länkad lista. Och så ska vi loopa igenom det. Då kan vi göra en funktion som gör det här iterativt. Det vill säga har en pekare och kör en loop och går igen. Låt oss säga att noderna heter node, och så har vi en pekare till första noden som skickas till den funktionen. Och sen gör vi då en while p är skild från 0, så ska vi först göra någonting med loopen. Vi kanske har ett värde här som vi ska räkna upp. Låt mig säga p value plus plus. Vi har ett heltal i varje nod som vi ska räkna upp. Och sen måste vi stega fram, och så p är lika med p, pi, och låt oss säga att den vidare pekaren heter next. Det här funktionen. Inget konstigt med den. När vi anropar funktionen från, låt oss säga, main här, så får vi en aktiveringspost med parametervariabel p här, som sätts och pekar på, inte den där, utan vi kopierar dit pekaren till första noden. Och så kör vi igenom då, flyttar fram tills den blir noden. Inget konstigt med det. Det här kan man göra rekursivt också. Jag kan göra funktionen, låt oss kalla den g, som också får en pekare. Samma pekare som den där får. Men istället för att ha en loop så gör vi rekursion. Vi kollar om p är lika med 0. Ja, då är vi klara, då ska vi inte göra någonting. Så jag lägger in en sån här nullstatement som man kan göra sen. Gör ingenting. Else, om p är skild från 0. Då börjar vi med att göra samma value plus plus som vi gjorde tidigare. Och sen anropar vi funktionen g rekursivt med nästa pekare på det här viset. Okej.
Det här är rekvision och det är svansrekvision. För det sista som den här funktionen gör, det är just att anropa sig själv. Och tittar vi på vad som händer i stacken. Vi har fortfarande vår main som anropar den här. G med ping. Och den pekar först då där på den. Och sen när den anropar sig själv rekursivt. Så här. Så får vi ju en pekare till nästa. Och vi får vid nästa anrop den. Och vi kollar ju inte här om det är null. Så att vi kommer att få ett sista anrop som hamnar lite utanför nu. Där P är null. Och då returnerar vi. Då hoppar vi tillbaka. Då är vi klara. Okej? Okay? Rekursion. Och är det en lång lista här så kan vi ju fylla stacken rätt ordentligt. Och ni vet att stacken är, i synnerhet när man har då trådade system så att man måste ha flera olika stackar. Då brukar varje stack ha väldigt lite plats reserverad. Typ 64 kilobyte eller något sånt. Och redan om vi har 1 miljon element i den märkliga listan, vilket inte är särskilt mycket egentligen. Det tar inte någon märkbar tid att köra igenom 1 miljon element i den märkliga listan på en modern dator. Så blir det ju, säg att varje stackframe är åtminstone 30 byte och sånt. Då har vi 30 megabytes. Och det är alldeles för mycket. Så att vi slår i stacken, plats, hur mycket plats vi har på stacken. Och alla möjliga konstiga krascher kan inträffa. Men om nu kompilatorn var smart nog att inse att jag behöver ju inte behålla stackframen, för jag ska inte göra något mer. Då skulle den ju kunna göra så här. Att main anropar G precis som vanligt. Vi får den här pekaren till första elementet, samma pekare som jag visar här. Och sen när den gör det här anropet så kan man tänka sig att den återanvänder samma stackframe med det nya värdet på P som pekar på nästa element. Och sen när vi gör rekursion igen då, så återanvänder vi samma stackframe igen som pekar i. Och i sista varvet så blir det en nullpekare. Och det är det som eliminerar oss från rekursion. Vi gör inte rekursion längre utan vi, när vi kommer hit så att säga, hoppar vi istället för att anropa. Vi hoppar till början av nästa instans. Gör ingen ny stackframe. Och om ni tittar på hur det ser ut på stacken. Det här är ju egentligen samma sak som vi gjorde iterativt här. Så på det viset kan kombinatorn göra om svansrekursion till en iteration, till en loop. Hänger ni med? Och det här kan GCC göra, det vet jag. Men man måste slå på streck O. Låt se, streck O2. Då gör den eliminering av svansrekursion. Kommentarer på det? Då är det bäst. En liten fråga. Ja, jättebra. Har den här optimeringen som kompilatorn gör, får man någon output från kompilatorn bara den har gjort? Alltså, man kan, i det här fallet att den gjorde det. Det man kan göra är att titta, jag vet inte om det finns någon logg eller något sånt, men man kan ju titta med stora S, om jag inte minns helt fel, så kan man titta på assembler-utmatning. Och då kan man se då vad det är för assembler-koden. Men det finns ingen liksom flagga att sätta, liksom, som om du har en sån här reflektionsfunktion att sätta liksom flagga att amen, jag vill se vad som händer med optimeringen på den här. Det finns inget sånt. Inte som jag vet. Det är möjligt att man kan få. Den har ju möjligheter att mata ut diverse internformat och sånt där. Tror jag i alla fall. Men det är inget jag har kollat på utan det man gör är att man tittar på assembler så ser man liksom vad de har gjort för.